Shalom بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመጸንዕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Lomdum ana zmalt ዝኸውና ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet för den här dagen. ሎምንካፈሎ ቃል ድማ ጥበብ ካብ ኩሉ ትበልጽ ዝብል Och dagens ord det är vishet är mer dyrbarare än allt annat. እቲ ጥበብ ዝረክብ ኣእምሮ ዘጥርሰብ ሲቡጽ ኢሉ ምሳሌ 13:13 I Ordspråksboken kapitel 3 vers 13 står det lycklig den människa som har funnit vishet. እዛ ቡጽ ይትብል ሕጉስ እዩ ማለት እዩ Det står lycklig, det är en glad människa. በኻላ አዘራርባ ኣብ ህይወት ጥበብ ዘጥረየ ሰብ ናይ ሓጎስ ህይወት ክነብር ይኽእል እዩ Så betyder i livet en människa som har ökat vishet i sitt liv kan leva i glädje. ምክንያቱ ቀጺሉ ከምዚ ኢሉ ካብ 14:15 Och så fortsätter den från vers 14 till 15 så här. ከመይሲ ካብቲ ብሩር ዘጥሪ ንዓኣ ዘጥሪ ይበልጽ እቲ በኣኣ ዝርከብ ረብሓ ከኣ ካብ ጽሩይ ወርቂ ይበልጽ እዩ ካብ ዕንቂ ተኸብር ኩሉ እቲ ሃረር እትብሎ ነገር እኳ ኣይማዕራረያን Det står så här från vers 14. För vishetens värde är bättre än silvret och vinsten hon ger är bättre än guld. Hon är dyrbarare än pärlor. Ingen av dina skatter kan jämföras med henne. ኩሉ ኣብ ህይወት ሃረር ትብልዎ ነገር ስም ጥበብ ኣይማዕራረያን እዩ Det är så allt som ni längtar efter i livet kan inte jämföras med vishet. እቲ ብጥበብ ዝርከብ ረብሓሲ ብምንም ነገር ከተምጽኦ ይትኽእሉን ኢኹም Så den vinsten du kan hämta av visheten kan du inte hämta via något annat. ናይ ሓጎስ ህይወት ናይ ብልጽግና ህይወት ናይ ሰላም ህይወት ናይ ምልኣት ህይወት ጥበብ እዩ ዘምጽኦ Lyckans liv, glädjens liv, framgångsliv, det är visheten som kan hämta det här. ንጥበብ ሃረር በልዋ Så längta efter visheten. ጥበብ ንዝሓዝዋ ተኽብሮም እያ Visheten respekterar de som har den. ጥበብ ንዝሓዝዋ ትዕብዮም እያ Visheten gör att människor ökar i sitt liv, de som har den. ቀጺሉ መጽሐፍ ቅዱስ ጥቕስ 16 ከምዚ ኢሉ I vers 16 står det så här. ኣብ የማና ነዊሕ ዕድመ ኣብ ጸጋማ ከዓ ሃብትን ክብረትን ኣለዋ ኢሉ Det står långt liv har hon i sin högra hand och i sin vänstra rikedom och ära. ዋው ርኢኹም ዕድመ ከይተረፈተ ነዊሕ ጥበብ Det står även visheten kan göra att livet kan bli längre. እንደገና ከዓ ጥበብ ሃፍት ኣለዋ ኢሉ Och det står att visheten också har rikedom och ära. ክብረት ኣለዋ ኢሉ Den har ära. በዓል ጸጋ ትገብረኪ ጥበብ Den gör att du blir fylld av nåd. እረ ጥበብ ሃፍታ ብዙሕ እዩ Så vishetens rikedom är stor. በኣ ዝርከብ ረብሓ ብዙሕ እዩ Och det ära som kommer, rikedom som kommer, det är mycket. ስለዚ እግዚአብሔር ጥበብ ኣዳሊልና Det är därför Gud har förberett vishet för oss. ክርስቶስ ጥበብ ህይወትና እዩ Det är därför Kristus är vår vishet. ቀጺሉ መጽሐፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ ጎደና ሓጎስ ብዘሎ መገዳ ከዓ ሰላም እዩ ንዝሕዝዋ ኦም ህይወት ያ ኣጽኒዑ ዝሕዛ ዘበለ ከኣስ ብፁዕ ኢሉዋ I vers 17 står det hennes vägar är ljuvliga vägar. Alla hennes stigar är trygga. Hon är ett livets träd som får dem att få. För dem som får tag i henne, lyckliga är det som håller fast vid henne. ጥበብ ዝሓዙ ሰባት ጥበብ ብጎደና ሰላም ብጎደና ዓረፍቲ ብጎደና ብልጽግናን በረኸትን ሒዛቶም ትኸይድ Så alla som håller fast i visheten, de vandrar ett stig som är trygg och en framgång och lycklig liv. ጥበብ ናይ ህይወት ቀመም እያ Så vishet är livets krydda. ጥበብ ህይወት ተመቅራ እያ Visheten gör att livet smakar gott. ዳስ ዋይ ናይ ገለገለ ህይወት ብጣዕሚ ዘቕንአኩም ጥበብ ስለ ዘለዎም እዩ Det är därför ibland man kan bli väldigt avundsjuk på vissa liv för de är fyllda av vishet. እረ ካብ ኩሉ ነገር ንጥበብ ናፍቁ Så längta efter visheten mer än något annat. ጥበብ ብኸመይ ኢባና ዝሰርሕ Hur funkar visheten i våra liv? ምሳሌ 2:6 I Ordspråksboken kapitel 2 vers 6. እግዚአብሔር ጥበብ ይሂብ እሞ ፍልጠትን ምስቱ ዓለን ካብ ኣፍኤን ዝወፃ Det står för det är Herren som ger vishet. Från hans mun kommer kunskap och klokhet. ናይ ኣምላኽ ጥበብ ናይ እግዚአብሔር ቃል እዩ Så Herrens vishet det är Guds ord. ቃሉ ኣባና ብዝሓደሮ መጠን ጥበቡ ኣባና ክሰርሕ ክጅምር እዩ Ju mer hans ord får plats i vår inre, ju mer hans vishet kommer funka via våra liv. ቤት ኣምላኽ ብጥበብ ንምልኦድሉ ቤት እዩ Guds församling det är en plats där vi blir fyllda av vishet. ርኢኹም ንገንዘብ ክትእክቡ መዓልታትን ሰሙናትን ሰዓታትን ኢኹም ትህቡ ንስራሕኩም Exempelvis när ni ska gå och hämta pengar, ni kämpar i arbete i dagar, i veckor, i månader. ነቲ ንህይወትኩም ዘመቅር ጥበብ ተቐበሉሉ ቤት ኣምላኽ ግን ታይም የብልኩምን Men vissa av er har inte ens tid det som gör att ni kan få vishet som kan göra att kryddan kommer över era liv. ንጥበብ ድለያ ኢሉ እዩ Guds ord säger leta efter visheten. ኪዱ ቤት ኣምላኽ ንጥበብ ድለይዋ Så gå till Guds församling och leta efter visheten. ኪዱ ናብ ቃል ኣምላኽ ንጥበብ ድለይዋ Gå till Guds ord för att leta tag på visheten. ንዝረኽባ ተኽቡር እያ Och den som får tag på den hedrar den. ጥበብ ኣምላኽ ቃል ኣምላኽ እዩ Guds vishet, det är Guds ord. ንስኹም ብሉጻት ኢኹም Ni är värdefulla och segrare.